Äntligen fredag, äntligen shipping, kryddat med lite AI, oro, kreditfrossa och annat smått och gott. Varmt välkomna till Börslunch. –27 februari står det i kalendern, Stockholmsbörsen upp 0,3% och det blir man ju glad för det var ju lite frossigt på Wall Street igår. Ännu gladare blir man när man blickar över desken och ser Anders Wennberg här i studion igen. Till vardags investeringsteamet på Öresund, men du är också shippingviskare och lite av en surgubbe säger du själv ibland. Så jag undrar vad du tycker liksom om börsstämningen överlag. Ja, men om man ska vara surgubbe så ska man ju alltid se lite orosmoln. Nvidia kom med en väldigt stark rapport häromdagen och handlade först upp efter marknaden för att sen stänga ner. Salesforce kom ju också med en rapport, var tvärtom. Den var ju väldigt mycket AI-oro i Salesforce-aktien. Den handlade ner initialt och sen stängde upp. Så det är lite reversering. Jag tycker också man ser det genom att de här tråkiga Staples-aktier, telekom-aktier och sådär har performat väldigt, väldigt bra senaste 4-5 månaderna. Vi ska snacka shipping snart. Noterade en del rubriker om Iran i nyhetsflödet, liksom ett nytt krig mellan Pakistan och talibanerna i Afghanistan. Det ska vi inte gå in på idag, men visst är det så att den sektorn egentligen trivs rätt bra i tider av geopolitiskt stök? Ja, shipping är ju väldigt ren form av utbud och efterfrågan. Och det som händer när det blir stök, till exempel att Suezkanalen stänger eller någonting, är att man drar bort väldigt mycket utbud. Båtarna måste vänta, man kanske måste köra längre sträcka, vilket då ökar efterfrågan mätt som tonmil. Ska man vänta i hamnar för att komma in, för det kö i hamnarna, så drar det bort kapacitet. Alltså, stök ger väldigt ofta bättre balans ur rederiernas synvinkel. Det kan också bli nya trade-rutter som är längre, ineffektivare. Det är också positivt. Dåliga nyheter är bra nyheter. Ganska ofta är det så. Det är på det sättet redan sektorn lite grann av en hedge mot marknaden i övrigt. Det funkar inte alltid, men det funkar ibland. Innan vi lägger ut så att säga så vill jag nämna Millicom. Jag måste erkänna att jag glömde bort Millicom lite grann. De rapporterade igår, tidigare svensk småspararfavorit, numera New York-börsen men aktivt i Latinamerika. Hur var rapporten? Jag tycker den var fantastisk. Fransmännen, Iliad-gänget har gjort ett superbra jobb. De två största länderna är ju Guatemala och Colombia. Båda två visade accelererad service revenue growth och accelererad EBITDA growth. Jag är speciellt imponerad av Colombia. Colombia har de ägt i 19 år och inte alltid varit så bra, va? Nej, jag skulle säga att åtminstone 15-16 av de 19 åren har det varit liksom ingen lönsamhet på bottom line. Väldigt svårt att få upp marginalen. Sen har ju när fransmännen har kommit in så har de konsoliderat marknaden. De har tagit över Telefonicas business. Och helt plötsligt så vaknar de upp och så är det 44% EBITDA-marginal. Det är bara att vänta in samma sak i Tele2 då, med samma ägare. Jag tror att det finns fler low-hanging fruit i Tigo Millicom än det finns i Tele2. Jag har ju lite privat i båda två, men jag tycker att faktiskt Tigo är fortfarande mer spännande. Tele2 har blivit relativt dyr nu på P24. Millicom är också rolig. Det är en sweet spot mellan tråkaktie, som du nämnde, teleoperatör, och Latinamerika som känns väldigt hett generellt just nu i den här. Jag tycker man ska ha lite aktier långt borta. Alltså vi har ju krig i Europa, Ukraina. Vi har Trump som man är relativt oberäknelig minst sagt. Vi har potentiell konflikt i Taiwan, det vet vi ingenting om, men det ligger i farans riktning. Så jag tycker att man ska ha en del av sin portfölj, långsiktiga pensionsportfölj, i Latinamerika och kanske Australien eller Sydafrika. Jag vaknade i morse kallsvettig och tänkte på den här blocknyheten, bolaget Block, som är lite av en Klarna-konkurrent, sparkar 4 000 pers för man har kommit på att AI kan göra jobbet. Aktien skickades upp i efterhanden. Nu tänker jag att andra kommer se det här, andra börsbolag kommer sparka en massa folk för att de vill ha upp sina börskurser. Människor blir av med jobbet, konjunkturen bromsar in, krediterna exploderar och allt blir svart. Vad tror du om den? Nu ställer du allt för svåra frågor som jag inte är tillräckligt smart för att svara på. Men det du skulle kunna göra är ju att köpa
Tigo kanske, eller Latinamerika där det är mindre risk eller kommer i alla fall ta längre tid. Köpa råvarusektorer, köpa energikomplexet. Egentligen titta på allting som var ESG-hatat förut. Många av dem har underinvesterat. Många av de tjänsterna är väldigt viktiga för samhället, till exempel energikomplexet och shipping. Öl. Jag var här i julas och snackade om Carlsberg. En raket sen dess, ska vi säga. Varför inte? Så, om man inte förstår det, köp någonting som inte är allt för AI-relaterat. Men är du orolig för AI-förstörelse av jobb och konjunktur mer allmänt då? Det finns ju många som spekulerar i vad AI ska få för effekter. Alltså nu blir det ju vilda killgissningar och jag sa ju att det här är för svårt för mig redan. Men skulle jag gissa så skulle jag ju ta och titta på vad som hände i IT-bubblan år 2000 och hur det spelade ut. Idag så är ju internet liksom någonting man använder hur många gånger som helst per dag. Det ligger i telefonen, du gör allt, handlar på nätet, beställer alla flygbiljetter och EFN. Tittar på EFN på sin telefon. Så jag tror att det blir samma grej med AI. Om 15 år eller någonting så kommer det här vara en del av vår vardag. Jag är nog mer inne på att om man ska titta på internetanalogin, att de här stora miljardinvesteringarna av datacenter i öknen kommer visa sig vara för stora och för tidiga. Och att kanske det kollapsar runt OpenAI. OpenAI har ju beställt grejer för över 1000 miljarder dollar från de stora drakarna och så har de bytt aktier mot datakapacitet eller Nvidia-chip eller vad det är för någonting. Hela det där är ju lite av ett korthusbygge. Så om min spontana killgissning, och nu är jag verkligen uppe på djupt vatten, är att man investerar för mycket idag. Det kommer se dåligt ut om 5 år och sen så är vi överraskade över hur mycket det faktiskt påverkar vårt vardagliga liv om 10, 15 år, 20 år. Ja, jag köper det. Alltså, vi kan bara gissa om AI och jag uppskattar alla bidrag till... Men din gissning är väl precis lika bra eller dålig som min? Tittaren ska höra gissningar och bilda sin egen uppfattning. Så att det här är vi jättenöjda med. Jag ska läsa ett par nyheter. En del kreditord där ute. Private Credit spelar en Market Financial Solution som jag aldrig hade hört talas om förut. Havererar i London, drar med sig Barclays som backar idag. Det påminner lite om First Brands eller Tricolor som vi pratade mycket om förra året. Jag såg att Jeffries var ner på Wall Street igår också. Även Apollo. Lite Lehman-vibbar om man vill vara katastrofal. Både och. Jag tycker att det definitivt rimmar lite med Lehman. Men som du kallade mig surgubbe tidigare. Men ska vi vara helt ärliga så har ju faktiskt de senaste 5 åren har ju car loan-problem i USA, student loan-problem, kreditförluster på kreditkort. Vi har haft liksom en 4-5 årsperiod där de här har surnat till ganska rejält och vi har haft ganska många förvarningar. Så jag börjar bli lite ödmjuk inför detta. Du hade kunnat fråga mig 7 gånger tidigare och jag hade sagt att det här liknar Lehman, nu ska vi dra åt öronen och sen har ändå börsen fortsatt upp. Så jag vet inte, men som surgubbe så säger jag det liknar lite grann. Jag undrar om det här liksom kreditfrossan kan gifta sig med AI-hypen på något sätt och skapa en cocktail. Vi får återkomma till det. Jag noterar att Verisure ligger 5% upp, toppar vinnarlistan bland storbolagen. Den får förstås fullständigt slaktad, ner 40% på 3 månader. Och det var ju ungefär 3 månader sedan du var här sist. Det var i december. Alltså jag är helt ointresserad. Men det var jag då också, som jag tror vi pratade om. Men det är ju liksom PE-pumpad bolag med ganska kreativ bokföring. Man kapitaliserar försäljningskostnader, det är inga cashflow och sen slänger man höga multiplar på det. Ja. Men jag vet inte. Inte för mig. Inte för det, men någonting som är för dig, för att din arbetsgivare är storägare, det är väl ändå satellitoperatören Ovzon som faktiskt är upp 6% idag. Jag fattar inte riktigt varför. Är det allmän försvarshype eller? Jag vet inte om det är någon speciell nyhet idag, men Ovzon är ju ett väldigt intressant spel på den här utbyggnaden av försvaret. Med det drönarkrig som Ukraina-kriget har utvecklats till så har satellitkommunikation och bra och pålitlig kommunikation som inte går att hacka blivit extremt viktig. Och det är exakt det som Ovzon levererar. Så Ovzon har ju otroligt viktig pusselbit i den nya typen av krigföring.
Vi måste hinna med shipping också, så vi får skynda på här. Twitterfavoriten Delia vill jag nämna. Norsk mangoförsäljare. Mina barn är storkunder. Dyra påsar med torkad frukt. Rasar 12% på sin rapport. Sämre vinst än väntat. Och så en iskall fredagsöl i form av Royal Unibrew som backar med 3% på sin rapport. Men det har gått svinbra de senaste 5 månaderna, eller ändå? Det har den. Det är den har gått upp på tråkaktiecaset. Öl har blivit tråkigt på något sätt. Sen så har vi pratade om förra gången, kom ihåg att öl är en minoritet av Royal Unibrew då. Är det? För att de har så mycket alkoholfri... Ja, lemon soda i Italien och annan skojläsk. Lemon soda är väldigt gott faktiskt. Shipping då, vi får inte glömma, vi kan prata lite shipping i alla fall. Frontline kom nämligen med rapport. Norske oljetankerjätten, är det världens Fredriksens Imperium är 5:e största i världen eller något i den stilen? Det vet jag inte. Det är stort i alla fall. Och hur var rapporten? Otroligt stark. Den var väl bra. Förväntningarna var ju också att det skulle vara bra. Men framförallt så framåtblickande så ser det ut som att det kommer utvecklas väldigt, väldigt positivt kommande kvartal. De meddelade ju att de har tecknat 92% av båtarna, VLCC-båtarna, på över $100,000 per dag. Men idag så ligger ju raterna på snarare $210,000-220,000 per dag. Så framöver från mars och i mars, kanske april, får se hur länge det håller i sig, kommer det bli ännu bättre. Fantastiskt. Men det här är ju bolag som gillar att guida framåt. Eller de talar om vad de har bokat. De rapporterar ju ganska sent och då har de ju, i det här fallet så har de 92% av dagarna för första kvartalet redan sålda. Så det är liksom redan levererat och klart. Eller åtminstone på väg att levereras. Så den siffran får vi. Fascinerande då, de här raterna, över $200,000 per dag sa du. Vi har en graf på VLCC-rater, alltså väldigt stora tankfartygskostnader. Varför är de så liksom vassa i grafen så att säga? De pikar och sen brantar de neråt väldigt kraftigt efteråt. Det här är ju väldigt ren form av utbud efterfrågan, och sen får man också titta på fraktkostnaden i förhållande till råvarukostnaden. Men $200,000 per dag. En båt har 2 miljoner fat olja, så det är 10 cent per fat och dag. Så beroende på hur lång rutten är så kanske säga att det tar 2 månader, 1,5 månad, 2 månader. Och även kanske $5 per fat. Det är där någonstans liksom. Det är fortfarande ganska lite i förhållande till oljepriser om man behöver få olja nu. Alla stjärnor står rätt skulle man kunna säga. Iran och Rom kan skapa ännu mer lagerutbyggnad. Koreanska bolag dammsuger marknaden. Ändå så tycker du att du ska snarare sälja än köpa den här aktien? Jag tror man ska ha lite grann, för att det här är ju en hedge mot Irankrig eller fortsatt stök och så vidare. Mitt tips är väl snarare att du förhoppningsvis redan äger och att du ska sälja hälften av det du har. Jag tycker om man tittar på den här grafen du hade tidigare, spikarna har historiskt sett visat sig vara ganska kortvariga, och när de väl spikar så har i princip alltid varit rätt att sälja och ta vinst. Den här grafen visar spikarna. Den förra grafen vill jag visa också, alltså kursgrafen för Frontline. För vi såg ju att så sent som i januari var vi nere på 207 norska kronor är det väl, efter att ha tappat på 264. Sen dess är vi upp 73%. Men när det stod i 264, då var ju raterna ungefär $120,000 per dag. Och sen så kanske lite julledighet eller vad det nu var för någonting som drev ner det. Men den drevs ju ner till $25,000 per dag. Och det satte sig direkt på kursen, och nu har det gått från 25,000 till 215,000. Så det är ju, vi vet inte vad som händer om 2-3 månader, kanske vi är ner igen. Därför jag tycker, när det här händer, när det blir så här bra som det blir just nu, då ska man passa på att ta chips av bordet. Man ska ta vinst. Inte på allt kanske, men på en del. Lär sig inte marknaden? Det är nog fascinerande att det här är en så kortsiktig bransch på något sätt, att man inte planerar längre. Du har också dynamiken i segmenten att du köper båtar, beställer fartyg på toppen, va? Och så kommer de när det har vänt ner. Du har liksom en evig dum och dummare dynamik som inte är långsiktig. Nu förenklar jag mycket och du får gärna protestera. Ja, lite så är det, men jag tror att dagens boom har ju dragits på lite extra av dels ESG-hysterin som fanns för 3-4-5 år sedan.
då var det ju extremt fult att liksom allokera pengar till någonting som hade med olja att göra. Och man var också inne på att man trodde att det var peak oil, oljeproduktionen, oljekonsumtionen skulle falla på grund av alla investeringar i förnyelsebar energi. Så det var ju extremt få som vågade köpa båt för 5 år sedan, eller även för 10 år sedan. Och sen så kom ju den här, efter corona kom den här enorma containerpiken. Det var fantastiska tider för containerrederierna. Det gjorde att containerrederierna gick ju och bokade upp alla slottar som fanns på varven för att bygga containerbåtar. Så när tankermarknaden till slut vände upp efter Rysslandskriget under 2022, då var det ju slutsålt för att beställa båt. Alla båtar, allt skulle bli containerbåtar. Så det är ju först liksom nu som man har börjat få igång beställningarna ordentligt. Jag tänkte inte vi skulle prata så mycket Maersk som är containerbolaget man direkt tänker på. Väl, du är lite skeptisk till den aktien. Vi har en kursgraf för Maersk också. Eller är den jag är skeptisk, men problemet är ju att alla är skeptiska. Alltså, min skepticism är på inget sätt unik. Låg värdering och stark balansräkning. Ja, det är det som är motargumenten. Ja. Det är därför man ska vara bull. Men problemet är att det kommer så mycket nya containerbåtar att troligtvis kommer de inte tjäna pengar på flera år. Men det ser ju alla andra också, så därför är det en väldigt populär short. Så bullargumentet är att folk är redan skeptiska, folk är redan korta, alla analytiker har sälj på den. Alla vet att det kommer att bli dåligt kommande 3 år. Så det är old news. Andra bullargument är att den är billig, 0,65 gånger book, stark balansräkning. Och sen så tror jag att den dras lite grann av att den ingår i sådana transport-ETFer. Så när folk flödar in pengar i ETFer, gamla ekonomin-ETFer, så drar man med Maersk. Du har fått väldigt mycket beröm och hyllningar i det här programmet, så jag tänkte vara lite taskig. Stolt-Nielsen och Odfjell nu går vi från container till kemi. Ja. Olja till container till kemi. Du har gillat dem förut. De har väl inte riktigt gått lika starkt som det vi pratat om? Nej, jag tänker på att du får i alla fall 10% direktavkastning på det. Så att någonstans, även om aktien inte har gått så bra eller stått stampat, så har man i alla fall fått dem. Ja. Nej, men teorin är ju att när stortank går bra så kommer de största båtarna gå bra, så kommer man dra med sig de lite mindre båtarna som också börjar handla liksom med råolja. Då kommer kanske några produkttankerbåtar byta från att handla eller köra diesel och bensin till att köra råolja. Och då blir den delsegmentet tajtare med Torm och Hafnia som de största spelarna. Och då i botten på det segmentet så kommer kemibåtar komma in och byta från att köra kemikalier till att köra bensin och diesel. Och då tajtar den marknaden till också. Så det är liksom 3-stegsraket eller 4-stegsraket. Hur var Torm och Hafnia? De kom rapport båda två igår. Ja. Ja, det var väl helt okej, men själva rapporten var väl ungefär som väntat. Torm skulle lämna 70 cent i utdelning. Så vad blir det? 4,50 danska, det är väl typ 3% direktavkastning på kvartalet, så 12% i årstakt. Men framförallt så hade de väldigt bra guidance inför första kvartalet. Så det ser väldigt starkt ut för dem första kvartalet. Jag blir lite rädd när man tittar på den här. Vi tittar på Frontline, vi tittar på de här graferna. De har liksom tokrusat helt i år. Stolt-Nielsen och Odfjell var liksom utdelningsalternativ i alla fall. Vi ska avsluta shipping-snack. Jag får försvara med. Ja, men det var så gott om natten-aktierna. De skulle vara tråkigare på uppsidan men tryggare på nedsidan, Stolt-Nielsen och Odfjell. Men det finns ett par billiga kort också. Vi har en bild på något som heter BW och stark bulk som du beskriver som lite mer prisvärda. Ja, alltså när det gäller BW-LPG så kommer de få väldigt bra resultat i år. Sen har jag alltid varit orolig för att det byggs så väldigt många nya LPG-båtar. Det är alltså nedkyld propan som under stort tryck, eller propan under tryck som skickas. Alltså gas. Ja, gas, ja. Det byggs väldigt många sådana båtar och det är ju en oro. Samtidigt så verkar exporten från USA hela tiden överraska på uppsidan. När det gäller Starbulk och även någonting som heter CMB Tech så är det ju spel mer på torrlast. Och där byggs det nya gruvor, järnmalmsgruvor i Västafrika, i Guinea.
Och Guinea ligger som bekant väldigt långt från Kina. Så det blir en ganska lång sträcka, som både stora volymer och lång sträcka. Jag tror att den marknaden kommer tajta till sig, och det är också den marknaden med minst orderbok. Det är bara 2% årlig flottillväxt från orderboken. Så torrlast, det är det som har varit lite bortglömt i det här partyt de senaste åren. Det är kanske den som överraskar positivt, eftersom förväntningarna också är låga och orderboken är låg. För att avsluta, jag har ju kallat det för surgubbe så många gånger i det här programmet, vilket jag skäms lite för. Men innebär det att du tycker om guld och silver också i portföljen? Jag har ju lite sånt privat, även om jag kanske tagit lite vinst också nu när det har gått upp. Jag tycker att det ska vara en naturlig del i alla portföljer. Sen kan man diskutera hur mycket. Men det är helt klart så att den geopolitiska situationen, först när man låste valutareserven från Ryssland, var en väldigt tydlig signal till alla icke-USA-vänliga länder att du ska sälja dollarn och köpa något annat. Och vad är alternativen? Euron? Nej. Yenen? Nej. Guld? Ja. Schweizerfranc skulle funka också, skulle jag väl. Ja, kanske. Ja. Så det har ju varit ett stort flöde in i det, och nu när geopolitiken har blivit ännu sämre med Iran-situationen och Venezuela och kanske invasion av Taiwan och så vidare, det är stora flöden in i det. Sen är ju guld och silver också väldigt populär sparform i Asien, och där har det varit stort demand. Det som har saknats har ju varit intresset från västvärlden. Det har ju snarare varit så att ETF-fonderna har ju sålt guld och silver snarare än köpt. Men det har vänt här under hösten. Så då har ju även västinvesterare börjat köpa guld och silver. Plus att framförallt silver har en ganska tajt marknad från början med stora spekulationsvolymer och små lager och en industriell efterfrågan som har ökat. Så det har varit perfekt boom. Och det här har varit en perfekt mix. Förutom allt vi pratat om transporter till havs så har vi fått guld och silver som portföljförslag. Vi har snackat Ovzon och vi har tagit med oss budskapet om aktier långt bort, gärna tråkiga teleoperatörer. Vill du berätta vad Sasol är för någonting avslutningsvis? Det är ytterligare en aktie långt bort. Den ligger i Sydafrika. Det är billigt sydafrikanskt kemibolag. Trevligt tycker jag. Trevligt att ni tittat på Börslunch. Vi har faktiskt sparat en liten gömd juvel. Långt ner i marken ligger den. Anders Wennbergs portfölj finns den. Men den får ni vänta på till på måndag i EFN Råvaror. Där berättar han mer om det. Nu säger vi stort tack och trevlig helg. Det här var en produktion från EFN. Tillfällig ansvarig utgivare Erik Emanuelsson.